det är där de har sin bas. Vi pratar här väldigt mycket om Stockholm, vi pratar väldigt mycket om vad som händer här. Det hemskaste av alltihopa, det är att det är när de väljer att gå in i storstäderna som de gjorde fullständigt medvetet i Kärrtorp. Det är då vi får den här debatten. Inte när exakt samma saker äger rum på möten, på gator, på museer, kulturinstitutioner utanför storstadsregionen. Och vad som har hänt är att under de sista åren så har man från landsorten så att säga successivt byggt upp sina baser. Och man har också konsoliderat. Nu är också vitmakt konsertverksamheten i full gång igen. Det har den inte varit under en ganska lång tid. Så att man ser hela tiden en också förändrad struktur. En följdfråga då. Hur farliga är de här organisationerna enligt din bedömning? Det vet vi inte riktigt. Alltså de har ju som sagt, som vi också Ola talade om, så har de ju en ganska hög kapacitet, våldskapacitet och även naturligtvis också tillgången till vapen och tillgång till träning och så vidare. Vilket de ju också gör naturligtvis utanför radarn. Sedan så är de en sak. Vi ska också ha klart för oss att vi talar om miljöer. Det finns ofta en väldigt mycket fixering vid det här med att hur många är de? Det har aldrig avgjort någonting utan det är slagkraften. Men vi har nu också miljöer. Vi har stora miljöer på nätet. Vi får inte fixera oss vid att enbart tala om de här. Utan vi har alla dessa olika Facebookgrupper, kampanjer där ett enormt hat drivs fram. Vi ser just nu tre parallella vågor av hat. En anti-romsk, en antisemitisk och en anti-muslimsk som tilltar i styrka. Och vi måste se att det existerar en symbios mellan det organiserade och det oorganiserade. De lever i en symbios med varandra som skapar nivåhöjningar ständigt. Och det är just det vi ser nu. Så att, exakt samma mönster som vi såg i början av 90-talet och som sen både i den oorganiserade och organiserade formen exploderade i lokalsamhället. Varför har de blivit starkare på senare åren? Det är också det därför att de flyttade. Under 90-talet så gjordes väldigt stora insatser från rättsväsendets sida för att pressa ner de här olika formerna av miljöer. Bland annat i form av en åklagars så kallade 12-punktsprogram som var väldigt effektivt. Man byggde upp kunskapsbaser. Man såg till också så att säga så att det fanns åklagare och poliser utbildade för hela landet. Nu har vi bara den här kompetensen i storstäderna. Och man gjorde det väldigt medvetet. Sen förändrades det naturligtvis därför att det blev andra politiska prioriteringar. Man tog bort prioriteringen av den här brottsligheten ifrån regleringsbreven och då med fullkomlig automatik så förs resurser självklart över. Och sen så är det ju också så att det tenderar också samhället i stort. Politiker och många andra agerar på så att säga, en sorts opinion. Skrivs det mycket om en fråga, ja då blir den aktuell. Är det en grupp som omskrivs, ja då springer man kring den så att säga. Så att, vi måste vara medvetna om att det här existerar alltid och det existerar också i olika former. Det är inte bara det organiserade, det är också mycket i hög grad oorganiserat. Tack så mycket. Vi ska gå över till dig Henrik. Du skriver den här debattartikeln som du nämnde tidigare att för tillfället så genomgår Sveriges journalistkår en av de största attackerna mot yttrandefriheten under lång tid. Om du går in på konstnärer och författare, finns det en liknande utveckling där? Alltså om vi då tar en ideologisk kärna och benämner den då till exempel generisk fascism så ser man att kulturpolitik har alltid varit en central del av den här ideologin. Alltså inga andra regimer har ägnat så enorm kraft på kulturpolitik som till exempel den nationalsocialistiska regimen i Tyskland. Kultur är centralt.
Och då måste man också gå in i sinnelaget, hur det känns att omfattas av en sån här ideologi. Och då är känslan av att man lever i en nation under attack. Under en nation som genomgår en degenerering, en försämring, en utsatthet, cancersvulster i form av liksom icke-nationella element och så vidare. Och just kulturpolitiken blir någonting viktigt då, för man ska liksom på nytt föda nationen ofta då via kulturpolitik. Vi ser många kulturpolitiska utspel, och tar man till exempel regimen i Ungern just nu, så ser man tydligt hur de har riktat in sig på teatrar, museer, utställningsverksamhet, litteratur och så vidare. Det är liksom via kulturen som det här ska ske. Och det där kan man ju då historisera när man... Om man tittar till exempel på början av 20-talet i Italien, så ser man att när den organisationella styrkan kommer igång, innan den organisationella styrkan finns, så är det framförallt i form av sporadiska våldsdåd som sånt här kanske urladdningar, som är ofta väldigt spektakulära och stora så att säga. Men när den organisationella styrkan kommer igång, så ser man att det börjar ske en uppdelning av liksom en politisk gren som bedriver mer eller mindre parlamentarisk politiskt arbete. Man attackerar vissa specifika mål, till exempel Italien med på 20-talet specifika tidningar. Och så har man, får man också då en separation från den våldsutövning som finns, som ofta är på entreprenad. Ett exempel är då att man sätter på sig en svart skjorta från sin mammas butik, och så går man och hotar en granne som prenumererar på fel tidning. Det vill säga att långt innan det här maktövertagandet, så sker liksom ett systematiskt angrepp just på yttrandefrihet och pressfrihet. Hur ser det ut i Sverige då, alltså Sverigedemokraternas framfart, och hur kan man koppla det till nazisternas aktivitet? Alex Bengtsson på Expo har uttryckt det så att Sverigedemokraterna inte bara är ett parti med bruna rötter, utan det är även bruna grenar. Att Sverigedemokraternas organisationella styrka utgör någon sorts stam. Det kan man säkert diskutera, liksom, stämmer den här metaforen som Alex Bengtsson på Expo framför? Men det man kan se är att via den organisationella styrkan av Sverigedemokraterna och deras publikationer, så är man lägger ner väldigt, väldigt mycket arbete. Man kartlägger människor på det sättet att man, liksom, man går upp till arbetsgivare, man går upp till liksom statliga myndigheter, begär ut handlingar, publicerar det här och namnger så att säga måltavlorna. Och det här gör man ju då liksom helt lagligt, för det är ju helt okej att skriva på en webbplats att Henrik Arnstad är en fejkhistoriker. Sen ser man då hur det här går igång på kommentarsfältet, där då aggressivitetsnivån drivs upp, och vilket sen förflyttas ut till övriga nätet, där det då blir rena mordhotsfantasier, ganska gruvliga mordfantasier, som sen resulterar i specifika hot. Och då kan man ju då säga att ett specifikt parlamentariskt parti kan ju inte rå för vad deras svans gör, så man pratar ju mycket om svansen. Men nu har det pågått det här i så många år, och aldrig har vi då sett att Sverigedemokraterna liksom har sagt att detta är en vidrig hantering som vi inte vill på något sätt ha att göra med, eller attackera de här specifika webbplatserna, kräva att A-pixeln ska stänga sina kommentarsfält och sånt liknande. För då ser vi då en symbios, och där påminner då om till exempel Mussolinis sätt att hantera sina svartskjortor, när han gång efter annan gick ut och beklagade den våldsamhet som fanns där, samtidigt som man då kunde dra nytta av det praktiska resultatet av våldspolitiken. Tack så mycket. Jag tänkte gå över till dig också, Anders. Du har ju skrivit om konstsynen i Tredje riket. Hur kan man se några paralleller till dagens samhälle, svenska samhället? Ja, man ska ju alltid vara liksom försiktig med historiska paralleller, men i det här fallet så kan man ju se att de nazisterna, deras konstsyn och den syn på kultur som finns inom nynazister, det är inget originellt, utan de har ju egentligen tagit ett idépaket väldigt mycket som fanns utvecklades i Tyskland på 20- och 30-talet. Och det jag tycker är liksom de liksom obehagliga parallellerna idag, det är inte egentligen det som hände efter 1933 när man tagit makten, utan det är de här åren innan när nazisterna var ett ganska litet extremt parti, men där man hade liksom en kontinuerlig, lågintensiv attack på kulturförfattare, konstnärer. Man släppte ut mössebiografer på visningen av Västfronten Inte ett nytt. Man gick in och buade, Thomas Mann höll tal och liknande. Det är liksom, till en början så verkade det ganska så här, det är inte så farligt. De går in och stör lite, men det var liksom en successiv ökning, för man såg också att det fungerade, att människor
att de, man censurerar sig själva och de som var kvar och vågade stå upp, de blev inte så många till slut. Om vi går kollar lite på hur det ser ut idag, vad är det för typ av konst som angrips och varför anses den vara så hotande? Jag skulle nog säga att liksom, som Anson säger, liksom, kulturen är helt central och det finns ju liksom en myt som finns liksom innan den nazistiska rörelsen som uppstod liksom i det här grumliga bakvattnet efter evolutionsteorin om att samhället befinner sig i ett pågående förfall. Och kulturen är ett av de främsta uttrycken på det här, när man liksom, när den moderna konsten och sånt kommer, så ser man att det här är förfallet. Och att jag säger, det som skiljer också liksom, kultursynen i den här, till, om man skulle jämföra det med i tiden i Sovjetunionen där det var mycket mer rationellt att man, den här konsten, kulturen, den inte fungerar inte med ideologin. Men i den nazistiska rörelsen så visade det man öppet väldigt starka äckelkänslor, för att man såg ju kulturen som på något sätt kärnan i folket, i nationen, och kulturen hade infiltrerats av judar, kommunister, feminister, och därför måste man göra sig om det. Så det finns liksom en äckelkänsla inför konsten som fortfarande finns kvar idag, för att om man går in på nazistiska forum och sajter idag, de skriver väldigt mycket om konst och recenserar konst, och lite som Dror sa, det är samma begrepp som återkommer, det är samma ord man har hämtat det i princip rakt av, och det finns också den här, en underliggande aggressivitet, en underliggande äckelkänsla när man beskriver konsten idag. Henrik? Jag håller med, och det här är väldigt, väldigt viktigt. Jimmy Åkesson har upprepade gånger gjort väldigt starka kulturpolitiska utspel, och en återkommande fras är att kulturmarxisternas strypgrepp om vår nation måste upphöra. Och om man analyserar här uttalat Jimmy Åkesson, kulturradikalernas strypgrepp om vår, alltså det är ju väldigt aggressivt. Alltså kulturpolitiken i sig är så viktig för det här partiet att den utgör i sig ett strypgrepp, ett mordförsök på nationen. Nationen håller på att mördas av kulturmarxisterna. Så härifrån så förstår vi då att det här är en centralt politiskt område för den här ideologin. Oavsett om vi kallar den för radikal högerpopulism, för det finns inom den också, det finns inom den auktoritära konservatismen, om vi ser till exempel Putin, det är väldigt viktigt med kulturpolitik, men också inom generisk fascism. Kulturpolitik är nästan det första området man ger sig på, och det ser vi väldigt tydligt inom Sverigedemokraterna. Helene, du hade begärt ordet också. Sen ska vi ju också komma ihåg att det här med attacker mot konstutställningar och så vidare, om man tittar på till exempel den svenska vitmaktmiljön, så är det någonting som de har gjort sedan miljön kom upp till ytan i början på 90-talet. Man har vid lång rad tillfällen attackerat konstutställningar, museum och så vidare, och i samband till exempel med den här aktionen som svenska motståndsrörelsen gjorde när man spärrade av under förintelsens minnesdag 20 januari, så drabbades också museum och kulturinstitutioner. Och man ser detta naturligtvis som centralt, därför att det är en kamp om kulturen, en kamp om konsten. Det är så att säga, precis som tidigare talare har sagt, är en kärnpunkt från början som ska ersättas med någonting nytt, någonting annat. Tack så mycket. Anders, du kanske kan avsluta, för vi har haft en väldigt tålmodig publik och luften börjar ta slut och vi har varit här nästan 2 timmar, så att vi avslutar den här diskussionen. Jag skulle bara säga det, att det som gör liksom konst så provocerande är att det är kanske den liksom inom kulturen, den konstform där ras och form ligger närmast varandra, för ras och form är samma sak. Det blir liksom väldigt känslighet, därför är det liksom måleri och skulptur och liknande. Där fanns det liksom, det är extremt viktigt, för ett brott mot formen blir också ett brott mot rasen. Och därför definierade man till exempel modernistisk konst och det som utvecklingsstöd. Man visade till och med bilder där man jämförde, liksom, man höll föreläsningar, man visade människor, utvecklingsstörda människor, och så visade man upp en Picasso-målning och så visade man, det här är samma sak, det är liksom en raslig och en kulturell degenerering som pågår parallellt, och de är del av samma sak. Tack så mycket. Anders, vi tänkte säga några ord också om hur vi ska gå vidare. Vi tackar ju för inspelet här från kulturministern. Det var ett väldigt konkret förslag på hur vi kan gå vidare. Ska vi säga någonting mer om det, Anders? Ja, precis. Tack Henrik och Helene, om smidigt.
Vi är ju precis i början på det här samarbetet och vi är också öppna för förslag, så att om det finns människor här som har idéer, kom gärna fram och prata med oss, ta kontakt med oss. Något vi kommer göra är ju att uppmärksamma den här frågan, det är en av de första sakerna, och det kommer göra dels har vi gjort det idag, men vi kommer också göra det med en seminarieserie där vi kommer också lyfta fram lite mer specifika delar av de här olika områdena. Och sen så är det också väldigt viktigt för organisationerna, för att en anledning till att vi inleder det här samarbetet är att det finns, har inte funnits någon beredskap på organisationerna. När inte polisen kan ta det här ansvaret så måste författarna och konstnärernas organisationer göra det och stödja sina medlemmar. Men man vet inte riktigt hur det här ska fungera. Så vi kommer ta fram en handlingsplan för hur man ska öka stödet. Och det kan handla om allt från krisfonder och liknande. Och vi ska också ta fram en skrift.